Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Om du tyckte du kände igen allt jag sa så här långt, så kanske det är för att du tittade på det första klippet i den här serien av klipp. I det här andra klippet så kommer jag gå in och prata om Senzime, ett av bolagen jag bevakar. Vad gör då Senzime? Ja, jag tycker det är viktigt att förstå vad man investerar i. Och i det här fallet så, även om jag inte då är någon expert på medicinteknisk utrustning, så kan jag relatera till det. Det här är alltså övervakningsutrustning när man är under narkos. Och här sker regulatoriska förändringar, det vill säga att det kommer lagstiftning som gör att den här typen av monitorering måste ske. Framförallt i USA, men även i andra länder, Japan och så vidare är på gång. Dessutom med robotkirurgi så måste du övervaka patienten neuromuskulärt, som det heter. Nu börjar det bli avancerat här, men om vi tänker oss att det här instrumentet då på ett mycket mer effektivt och djuplodat sätt kan övervaka hur kroppen rör sig under operationen, för den måste ju vara helt stilla. Och då kan då instrumentet ge en indikation på hur väl sövd patienten faktiskt är, så man verkligen inte överdoserar, inte underdoserar, utan får ha precis rätt läge för operationen. Jag tror att var och en, även om man inte kan det här och förstår det här väl, så kan man relatera till det. Och det jag gillar är ju att när det är regulatoriskt drivet, alltså att det är myndigheter som ställer skärpta krav, att då ha lite koll på vilka spelare som går vinnande ur den typen av affärer. Då kan man ju förutse en tillväxt, då kan man förutse att det här kan bli, att det här kan bli någonting stort då. Så där har vi själva grundcaset i Senzime med den här Tetragraph. Då har man intäkter för själva monitorn som ni ser på bilden. Och man har engångsintäkter för varje patient som då opereras med de här sensorerna som sätts fast på armen. Enkelt att förstå, men hur ser det då ut rent finansiellt? Med en första anblick så ser tillväxten riktigt bra ut. Förra året så växte bolaget 78%. Nu får man ställa det i relation till vad bolaget själva hade för ambition. Man ville växa 100% 2025. Men så vet vi också att vi hade ett tufft år när det gäller tariffer. Och här är en produkt som tillverkas i Uppsala och skeppas i stor utsträckning till USA. Där vi också har haft tullar, tariffer och dessutom en prispress för att vara konkurrenskraftiga. Så bolaget har fin tillväxt, men har inte nått den egna ambitionen kring tillväxt.
Men det viktigaste är väl egentligen att de sätter de här monitorerna på plats i nya sjukhus och att monitorerna används. För används de, då kommer också sensortillväxten med det. Så låt oss titta vidare på just monitor- och sensortillväxten. 2025 lanserades en ny generation av monitorn, vilket i sig drev ökad tillväxt. Både genom nya avtal, men också genom att en viss del av den installerade basen med gamla monitorer har bytts ut. Nu har det ju varit lite svårt att estimera då hur den här affären med monitorer utvecklar sig, för affärsmodellen förändras även. Det kostar ungefär mellan 15 och 20 000 kronor per monitor, och det kan för stora sjukhuskedjor vara en tröskel att köpa in de här monitorerna rent monetärt. Och då har man övergått till en modell där man säljer det som tjänst. Det vill säga att man placerar ut monitorerna till låg eller ingen kostnad, och så tar man igen intäkterna på förbrukningen av sensorer. Så att vi är i ett skifte där den här mixen gör egentligen att monitortillväxterna bromsas in lite grann. Men i sin tur ska ju det långsiktigt säkerställa att fler sensorer säljs, eftersom man då tar bort den här tröskeln för flera sjukhus som gör att de därmed kan köpa det här med annan budget och utan lika komplexa godkännande processer som jag förstår det för de här investeringarna. Men det kommer att innebära en fördröjning och en eftersläpning i monitortillväxten, vilket påverkar omsättningstillväxten för hela bolaget. Men att det långsiktigt, och så länge man tar nya affärer, bör gynna den här sensorförbrukningstillväxten. Om vi går från tillväxt och pratar lönsamhet, så är det här en kostsam affär. Bolaget har inte positivt kassaflöde ännu, utan är beroende av kapitalisering. Och där har man en kassa, man har också en kreditfacilitet, och man har historiskt sett haft starka ägare som har skjutit in kapital, vilket också har lett till ganska stora utspädningar med tiden. Nu säger man sig vara närmare än någonsin positivt kassaflöde, men jag tycker att man behöver göra den modellen själv för att se utifrån hur bolaget taktar och burn rate, hur det ser ut. Och min analys säger att med nuvarande affärsläge så kommer det inte att leda till positivt kassaflöde med hjälp av den kassa- och kreditfacilitet man har på plats idag, även om bolaget uttrycker det så. Så det har ju bolaget att bevisa, och någonting som jag tycker att man ska vara vaksam på. Men det här kostar pengar i försäljning och marknadsföringskostnader, samtidigt som bolaget då har förstått att de behöver investera just för att penetrera marknaden. Men det här gör bolaget fortfarande till ett förhoppningsbolag mer än någonting annat, även om affärsmodellen ser väldigt attraktiv ut. Om du tittade på första klippet i den här serien av klipp inför Q2-rapporteringen, så gick jag igenom min modell med bubbeldiagram. Och då kommer vi då till bubbeldiagrammet för just Senzime. Och då ser vi att bolaget har historiskt sett varit högt värderat, 1,5 miljard 2020, vilket i min värld då är uppe i vad jag kallar hypezonen, speciellt när bolagets rörelseresultat rör sig åt vänster, alltså åt fel håll i den här modellen. Nu har Senzime gjort U-svängen i hypezonen. Det här är mina egna uttryck, så häng med. Men jag har en hypezon där jag tycker att ett bolag är för högt värderat i relation till finansiell prestation. Det hänger ihop med om rörelseresultatet går i positiv riktning, eller om man investerar så pass mycket och har så pass låga intäkter att det här bara kostar mer och mer pengar, och då ska man vara lite försiktig. Och sen kommer förhoppningsvis en vändpunkt där bolaget då vänder den här trenden till att återigen börja bygga en starkare finansiell position. Men då ser man också att Senzime har ganska långt kvar till break-even. Det är både på att titta på rörelseresultat eller man tittar på kassaflöde, så är det en lång resa kvar innan bolaget kanske då kommer ta och lyfta i värdering i relation till det. Så en värdering runt 700 miljoner kronor är ju vad bolaget har legat under en ganska lång tid. Och då sätter jag för egen räkning då en gräns för köpvärde på omkring 4,50 eller därunder. Samtidigt som jag har satt en framtidskurs då vad det här skulle kunna vara värt om den här affären taktar på. Så i mina ögon så är det här ett case för den uthålliga och den långsiktiga
som ändå vill känna att så länge, i takt med att det här bolaget tar nya affärer så kommer säkra intäkter. Och att vi dessutom har en ganska stark ägarbas som hela tiden har kapitaliserat bolaget. Och att vi närmar oss den punkten där bolaget kommer att stå på egna ben. Men, då har vi då ett Q1 som var lite av en besvikelse. Och då kommer ju givetvis frågeställningen kring hur Q2 kommer att se ut. Bolaget själva skriver ju i Q1-rapporten att stärkta marginaler och förbättrat kassaflöde trots ett temporärt hack i tillväxtkurvan. Och att årets målsättningar står fast. Året har inletts med fortsatt hög aktivitet och bra marginal- och kassaflödesutveckling. USA-marknaden har präglats av väsentligt längre beslutsvägar under kvartalet, vilket tillsammans med starkare krona resulterat i ett temporärt hack i tillväxtkurvan. Nyhetsflödet efter Q1-rapporten ser också ganska lovande ut. Här från den 9 april så skriver de att Sensime då har säkrat strategiska sjukhusordrar inom ledande amerikanskt vårdsystem. Och det här handlar då om ett av världens största integrerade vårdsystem, IDN. Initial leverans omfattar installationer av TetraGraph till en grupp av sjukhus inom vårdsystemet som totalt sett innefattar en potential av mer än 150 sjukhus i USA. Och vid ett fullt systemomfattande införande skulle detta bli den största affären hittills för Sensime i USA. Det är onekligen positivt. Här från den 20 april Sensime vinner utökat avtal inom ledande sjukhussystem i sydöstra USA. Sjukhusnätverket kommer att ha över 160 installerade TetraGraph-system, vilket beräknas generera årliga återkommande intäkter överstigande 6 miljoner kronor för Sensime. Vi har även här då från den 24 att man nu ingår i GPO-avtal. Vad innebär det? Ja, alltså när vården går samman i inköpsprocesser så behöver man vara en del av det ramavtal. Och nu är man alltså en del och listade i det, vilket möjliggör att vinna fler affärer. Och sen ytterligare nyheter kring sjukhus inom barnsjukhus, där man också använder den här monitoreringen. Och i ett relativt färskt pressmeddelande från den 29 juni så får vi veta att man nu har godkännande också i Brasilien. Och inte sämre än att man också redan har tagit emot ordrar. Och Brasilien räknas här då till världens 10:e största ekonomi med fler än 7000 sjukhus och 30 000 operationssalar. Så det finns ju lite att penetrera här. Så att den globala expansionen fortsätter. Ja, vad har jag då för förväntningar på Q2? Det är svårt att sia om. Jag räknar ju givetvis på det här. Vi hade i Q2 förra året 25,7 miljoner i omsättning. Vi hade i Q4 28,3, Q1 23 då, som var det här hacket i kurvan. När jag lägger in mina estimat så kanske vi landar på en 27,5 någonting. Jag tror inte på mer än kanske 7% tillväxt. Jag får ta i ytterligare för att nå en högre siffra. Men vi ska ha en liten normaliseringseffekt, att sensorerna ska komma ifatt lite grann efter ett svagare kvartal. Men jag är väldigt svårt att analysera hur mycket monitorintäkter vi tappar på den här att sälja det som tjänstaffären. Så att jag har ganska lågt ställda förväntningar på året när det gäller tillväxt. Eftersom man gjorde det här stora skuttet då, i tillväxtökning under förra året. Och vi behöver titta lite mer sekventiellt hur affären nu utvecklas kvartal över kvartal. Och då är det svårt att hitta ett hopp utifrån hur affärsmodellen utvecklas. Däremot så är jag betydligt mer positiv kring 2027. Jag har ju ett estimat på kanske, om vi kan göra 10% tillväxt i år, så tror jag vi är uppe igen på 30% tillväxt nästa år som en exponentiell effekt av den här sensorförsäljningen. Ren matematik. Så
Jag tycker inte att man ska oroa. Det marknaden kan göra är att den eventuellt tycker att, att en lägre tillväxt för det här året skulle döma ut bolaget på något sätt. För att man inte förstår den här omställningen. Det viktigaste tycker jag är att man fortsätter att vinna sjukhusavtal, placerar in monitorer och får förbrukning från de här monitorerna och att man fortsätter att expandera. Sen ur ett kassaperspektiv, någonstans i en kvartalsomsättning på runt 50 miljoner tror jag att man har break-even. 52 miljoner har jag sett. Och når vi 27 miljoner då får du fortfarande en burn då. Jag tror att kassan i bästa fall då kan vara runt 34 miljoner. Men vi har även en kreditfacilitet som redan har använts då 7,5 miljoner efter Q1. Så det beror på hur man fördelar då burn mellan befintlig kassa och kreditfaciliteten. Men det ska räcka ytterligare några kvartal. Men jag tror inte som bolaget uttrycker det då att man ska nå positivt kassaflöde under 2026. Det tror jag absolut inte. Jag tror att det kommer dröja och jag tror att 2027 är snarare det året. Men det bekymrar mig inte nämnvärt mycket. I min analys så saknas kanske 20 miljoner. Och det borde inte vara så svårt att utöka kreditfaciliteten med 20 miljoner. Eller vad är 20 miljoner i utspädning efter alla dessa år av utspädningar? Så att jag är positiv inställd. Jag tänker att marknaden kanske inte är lika förstående det här året. Och att det är bygga position för 2027 som är själva grejen här. Men det får vi se i samband med rapporten. Om jag har rätt eller fel och hur jag ser att det utvecklas. Så jag återkommer ju givetvis efter rapporten. Hoppas vi ses då. Är du intresserad så titta in på hemsidan. Läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför. Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag gör förhoppningsvis då den avkastningen. Som gör att jag nu har kunnat gå från i det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!